We hebben Dave hydraulic light op in die 1974. Dat is de hoenskat aan 7. Was dat nou naast Tom Lekker? Volgt hem worden. A simple memory. The panel has been moved a little bit when the door has been opened. Det är den här du har. Ja. Det är den här. Sånt skulle vi ha haft mer av. Och så har vi inte så mycket av sånt. Nej, det var mest som en jävla vandaliseringssäkring.